Så en mycket varm välkommen till Researchers Desk 21 december 2022, alltså sista gång innan jul, sista gång för 2022 vi är tillsammans. Idag är det med stor glädje att jag får välkomna från Peter Alastig från Dagens Nyheter, författare som kommer att berätta för oss om världen som väntar. Peter, om du kan dela dina bilder. Yes, vi ser. Nu har vi dina bilder, snyggt och fint. Peter, scenen är din, välkommen till Researchers Desk. Jag kommer stänga av även min kamera. Tusen tack, och himla kul att vara här, om man kan säga så, när det är digitalt. Men jag tänkte börja med att ställa en fråga faktiskt. Ni behöver inte svara på den, men vad tänker ni på när ni hör ordet klimatförändringar eller klimatkris? Jag tror att de flesta av oss kanske tänker på något åt det här hållet, som bränderna i Australien här om vintern, eller kanske översvämningarna i Pakistan, kanske Greta Thunberg, eller kanske några av oss tänker på det här, hur utsläppen har ökat väldigt snabbt historiskt och hur de måste sjunka otroligt snabbt för att vi ska nå de olika målen i Parisavtalet. Eller så helt enkelt detta, en jord som blir varmare och varmare för varje decennium som går så länge utsläppen fortsätter. Och alla de här bilderna är ju sanna. Det finns otroligt många fler bilder på samma tema med katastrofer som vi drabbas av redan nu eller dystra scenarier framåt. Men jag har länge burit på en frustration när det gäller de här bilderna i den svenska debatten. Och det är en frustration som grundar sig i att det verkar alltid vara så att klimatfrågan är någonting som beskrivs som någonting som sker långt borta geografiskt, eller som kommer emot oss i en framtid, kanske inte allt för avlägsen, men fortfarande på tryggt avstånd. När det ju faktiskt är så att klimatkrisen är här och nu, även i Sverige. Och vi ser effekterna extremt tydligt i vårat samhälle, i våra liv. Men det har inte riktigt kommit fram i debatten. Så min ambition med att skriva den här boken är att egentligen att väcka liv i den här debatten och insikten om att det är ju faktiskt så att vi här och nu påverkas väldigt mycket. Och vad betyder det för vårat samhälle? Ja, här sammanfattar jag det som jag nyss sa, snyggt nog. Men det här har också lett till att upplever jag den här liksom diskrepansen mellan den bild vi har av klimatkrisen och vad som verkligen sker. Det har gjort att vi har fått en ganska moraliserande klimatdebatt där det framförallt handlar om att vi i Sverige har en sorts moralisk skyldighet att göra någonting för någon annans skull. Och det tycker jag vi ser nu också, att när man då upplever att vi har värre kriser som vi drabbas av i vårat samhälle, då tänker man, då kan vi tumma lite på det där övriga, för det är ändå inte vi som drabbas värst. Just nu måste vi hantera våra problem här. Så min förhoppning är också att det här är en insikten om vilka allvarliga risker som vi står inför i Sverige, i vårat samhälle och i vårat vardagsliv, ska kunna leda till att den här moraliserande klimatdebatten får lite fler nyanser helt enkelt. Ja, och det är ju som sagt då just vad som sker i Sverige som jag gräver djupare i. Men inte bara vad som sker i Sverige rent fysiskt, utan också hur påverkas Sverige utav allt det som sker i andra länder. Och det är verkligen ett område, upplever jag, där för det första så är kunskapen begränsad, men riskerna som vi ser är väldigt stora. Kapiteln i boken är uppdelade i de här 7 områdena.
Och jag kommer inte hinna gå igenom alla nu förstås. Boken i sig ska sägas också är en snuttifierad version av verkligheten. Jag kunde verkligen inte gå in på allting. Och nu kommer vi få en liten, man kan säga ett smakprov. Snuttifierat smakprov av vad jag har kommit fram till och upptäckt när jag har arbetat med den här boken. Och jag tänkte att vi kan börja med det som vi väl alla ser utanför fönstret just nu. I alla fall fläckvis. Snö. Och här tror jag, jag upplever i alla fall att många av oss har en känsla av att någonting har hänt. Många som lyssnar in nu vet säkert att någonting har hänt. Men i den bredare debatten så är faktiskt inte insikten så stor. Så jag börjar med att titta tillbaka på min egen barndomsvintrar. Det här är från Göteborg, Kallebäck i Göteborg. Jag tror att det måste ha varit 1987. Och det där är då jag och min tvillingbror och min mamma. Och jag minns den där vintern väldigt tydligt som en sån här vinter som verkligen aldrig tog slut. Där snötäcket bara var kvar och var kvar och var kvar. Så jag frågar mig i boken, var det så där? Är det så att vi hade den typen av vintrar för i Kallebäck i Göteborg? Eller är det bara jag som har skapat det där i mitt huvud? Att jag minns någonting, slår ihop liksom alla barndomens vintrar till en och samma långa vinter. Men nu är det ju så att det finns ju väldigt bra väderstatistik i Sverige. Och om man tittar på SMHIs klimatindikatorer så ser man väldigt tydligt att jo, det har skett en väldigt dramatisk förändring. Det är inte inbillning. Sen jag var liten då så har just Götaland förlorat flera veckor i snötäcke varje vinter. Och det där tycker jag är en, ärligt talat, ja, okej, det spelar kanske inte så himla stor roll, vi dör inte av det, men det är en sån tung insikt att ta in ändå, upplever jag. Jag är själv en 1,5-åring här hemma som tycker snö är helt fantastiskt. Varje dag så börjar vi dagen nu med att gå ut och titta om snön ligger kvar. Och så vet jag ju samtidigt att men det där är på väg bort. Men det får faktiskt också andra konsekvenser än bara att vintrarna blir lite mörkare och tråkigare. Och det här är en genomgående fråga som jag har ställt egentligen i varje kapitel i boken. Okej, men de här förändringarna som sker då, vad betyder det? Vad får det för konsekvenser för vårt samhälle, för vårt vardagsliv, för vår kultur, för vår ekonomi och så vidare? Och när det gäller snön så återigen, det är ju inte, får inte några katastrofala konsekvenser. Men det får konsekvenser. Inte minst för vår kultur skulle jag säga. Det här är en bild från Vasaloppet 2020 som var en hårsmån från att ställas in. Där man räddade i sista sekunden genom att köra ut ofantliga mängder konstsnö i spåren. Och konstsnön den kom ifrån Vasaloppets egen snöfabrik. Det är absurt bara det att de har det. Så Vasaloppsåkarna 2020 körde runt på Dalälvsvatten faktiskt. Och när man säger det här så får man alltid höra från klimatskeptiker att ja, men Vasaloppet har faktiskt ställts in förut på grund av snöbrist. Ja, det har det. Och men grejen är så här att vi har aldrig haft de här möjligheterna att rädda det ändå som vi har nu. Så man kan säga att vi lyckades rädda det den här gången, det hade varit totalt omöjligt tidigare i historien. Och det här skiftet då. Alltså, jag pratar med Vasaloppets vd i boken och han menar att ja, men det här är ju en tidsfråga. Hur länge man kan fortsätta hålla på så där. Och hans spårdom för framtiden och strategi framöver är väldigt tydlig. Vasaloppet kommer inte att köras på skidor längre. Det kommer att köras på cykel eller vara som långdistanslöpning. Det är de två former som de har infört nu då för att liksom kunna föra vidare Vasaloppet till framtida generationer. Samma sak med den alpina skidåkningen som den här bilden visar. Det här är Sveriges nyaste officiella skidgren,
Den kallas grässkidåkning. Och jag brukar påpeka att Svenska skididrottsförbundet kanske skulle uppdatera sin slogan Alla på snö. För det är det ju faktiskt inte längre. Och det här är inte bara en ny alpin gren. Det är också faktiskt så att man ser hur skidbackar i Sverige har börjat satsa på att erbjuda skidåkning på sommaren. Helt enkelt för att fortsätta ha en affär. Ni såg det i Hammarbybacken där de hade premiär för sommarskidåkning som de kallar det nu i somras. Det finns ju förstås många fler effekter utav att snön försvinner. Och människor brukar också påpeka att naturen kan drabbas ganska mycket. Och jag ska säga det också att mitt fokus i den här boken har varit framförallt hur vi i vårt samhälle och i våra vardagsliv drabbas av klimatförändringarna. Och det är klart att det finns en väldigt stark koppling mellan hur naturen drabbas av klimatförändringarna och hur vi drabbas. Men som sagt, återigen, man får inte plats med allting i en bok. Så jag var tvungen att inte ha med så mycket av den biten helt enkelt. Om man jämför med snön då, så får det som händer med vattnets kretslopp otroligt mycket större effekter för vårt samhälle. Jag skulle säga att det här är en av de allvarligaste förändringarna som vi redan märker av och som kommer bli än tydligare ännu längre framöver. Och jag börjar kapitlet i Ardalen i Tyskland, som ni minns, som ju drabbades av de här katastrofala översvämningarna förra sommaren efter ett skyfall som faktiskt vetenskapligt bevisats inte hade varit så extremt utan våra utsläpp av växthusgaser. Sannolikheten att något sånt skulle inträffa utan våra utsläpp var betydligt lägre. Så jag åkte faktiskt dit till Ardalen för att se, men hur är det nu då? Egentligen ska jag säga, jag var på jakt efter historierna om när vattnet kom. Hur det är att uppleva den typen av flodvåg som drabbade Ardalen. Helt enkelt för att dra lärdom och kunna berätta om, okej, det är den här typen av scenario som vi skulle kunna stå inför. Men det jag upptäckte när jag var där var att den verkliga berättelsen var inte vad som hände då, utan den verkliga berättelsen var vad som hände därefter. Fortfarande så är Ardalen som en krigszon eller en spökstad där människor, alltså det är mängder av tomma hus, urblåsta fönsterrutor, lappar på dörrar där det står nu drar vi orkar inte mer. Människor som helt enkelt flyr sina hem. För att de känner att det här går inte att bygga upp någonting igen. Så det är en typ av klimatmigration helt enkelt som vi har sett i Tyskland efter översvämningarna. Alla lämnar inte. Vissa stannar kvar. Det här paret tillbringade jag en del tid med. De bor fortfarande kvar i sitt hus. Men de har ingen värme inomhus. Det som hände i Ardalen var att när flodvågen kom, för det var verkligen en flodvåg som liksom, den rörde sig stegvis genom dalen. Det bildades naturliga fördämningar med träd och bråte som liksom skapade dammar vid varje bro. Och sen så gav det vika och så kom nästa flodvåg. Och så höll det på så där. Det var det som gjorde att det blev så otroligt dramatiska effekter. Och det där slog också totalt sönder infrastrukturen för värmen i Ardalen. De hade fjärrvärme då, eller många eldade med gas i sina hem. Ingen fjärrvärme, förlåt, glöm det. Gasinfrastrukturen slogs ut. Och dessutom så slogs alla värmepannor ut. Och det var ju allting bara massakrerades utav de här vattenmassorna och träden som slets med vattnet. Så det här paret då, de levde i konstant kyla. Det var ett år sedan jag var där. I december faktiskt. Och de hade fått en värmeväxlare från en biståndsorganisation som hade satt in värmeväxlare i husen i dalen. Men det räckte bara till ett rum. Så de fick välja vilket rum de ville ha varmt i helt enkelt. Och det här ska man komma ihåg. De valde vardagsrummet.
kan jag säga. Jag hade kanske valt sovrummet, jag vet inte. Men det var deras val i alla fall. Och det här var alltså ett halvår efter att katastrofen inträffade. Så det här är en sån viktig lärdom att ta med sig, tycker jag. Att när en katastrof av den här digniteten inträffar, behöver inte vara den digniteten heller. Det kan vara betydligt mildare än så. Men då dröjer sig effekterna kvar. Människor påverkas otroligt långt efteråt. Det blir trauma som de får genomleva. Och där också de psykologiska effekterna alltså på den mentala hälsan hos människor är extremt starka och tydliga. Skärt som ni ser på bilden här, han hade kämpat med depression flera gånger sedan katastrofen. Självmordsfrekvensen har ökat i Ardalen och utskrivning av antidepressiva och så vidare. Men ni kanske tänker som många tänker, ja, men okej, det här var ju Tyskland. Skulle något sånt kunna hända i Sverige då? Exakt den frågan ställer jag faktiskt i boken. Och svaret som jag får ifrån de experter jag pratar med är: titta på vad som hände i Gävle. Konsekvenserna i Gävle blev inte alls lika dramatiska. Men det beror väldigt mycket på att Gävle är platt. Och Ardalen är en trång dal där vattnet fick den här liksom tsunami-effekten. I Gävle var det mer så att människor vaknade och satte ner fötterna bredvid sängen och så plaskade det. Men när man tittar på själva skyfallet i Gävle så var det definitivt i paritet med de värst drabbade delarna i Tyskland. När man tittar på nederbördsrekord i Sverige på SMHIs sajt så har Gävle lagt beslag på nästan hela listan på nederbörd kortare än ett dygn. Och grejen är att det här är inte... visst var ju ett osannolikt regn, det var tusenårsregn som det kallas. Men det är ju samtidigt helt i linje med vad klimatforskningen säger att vi får nu som en konsekvens av uppvärmningen i Sverige. Vi ser redan nu hur den genomsnittliga nederbörden i Sverige har ökat från omkring 600 mm till omkring 700 mm om året. Det är alltså 15% ökning på bara, ja men det är väl 30-40 år någonting. Det är en häpnadsväckande förändring skulle jag säga. Och det är ju också så att det är inte bara så att regnen i genomsnitt ökar med 15%, utan vi får också de här mer extremerna. Där liksom, förklaringen är väldigt enkel. Det är ju grundläggande fysik egentligen, där man ser hur varmare luft kan innehålla mer vattenånga som sen måste komma ner igen. Så då får man de här mer tropiska regnen, om man säger så. Återigen då, min fråga. Ni kan säkert mycket av den här grundläggande klimatforskningen, men det som jag tycker är så viktigt att fråga hela tiden är, ja, men vad betyder det då? Och en effekt är faktiskt att försäkringsbolag nu tittar på hur länge kan vi säga att extrema översvämningar i de värst drabbade områdena sker plötsligt och oförutsett, som ger kriterier för att de ska ge ersättning. Den här artikeln handlar om att Länsförsäkringar gick ut och rekommenderade sina medlemsbolag att inte försäkra i nybyggnation i klimatkänsliga områden längre. Och då är det nybyggnation där Länsstyrelsen har avrått på grund av klimatrisker. Så det är en ganska liten del av nybyggnationen. Så det är, man kan säga att det är en väldigt liten förändring som kanske inte får någon konkret effekt mer än att de säger hallå, vi måste börja tänka på detta. Men grejen är att när jag pratar med försäkringsbranschen så får jag också höra att man här och nu tittar på att sluta försäkra befintliga byggnader i de värst översvämningsdrabbade områdena. Och där vill man inte peka ut vilka områden det är. Jag har fått det så nära som västkusten. Vilket i princip skulle jag tolka som betyder Halland och längs vattendragen och där havet stiger samtidigt. Och man har också mycket nederbörd, så man liksom alla de här hoten samtidigt. Men anledningen till att de inte vill peka ut särskilda områden är att det kan få väldigt dramatiska effekter på värdena på bostäderna i de här områdena. Det här är en intervju som jag gjorde med SBABs
hållbarhetschef, Axel Wallin. De har gjort en kartläggning av hur stor andel av Sveriges villor som ligger i områden som MSB och SGU har pekat ut som riskområden för skred och ras och översvämningar. Och konstaterar att hälften av alla landets villaägare bor i sådana områden. Nu ska det sägas att jag menar, alla är inte utsatta för risker. Men poängen här är att när de här riskerna materialiseras och blir allt tydligare, så kommer det att leda till att husen sjunker mycket i värde. Det sker också på flera sätt. För det första så är det så här att jag menar, om man insikten börjar komma på husmarknaden att det här området är översvämningsdrabbat, då kanske köpare drar sig för att köpa hus där. Sen så har vi den här effekten med att försäkringsbolagen dras ur. Om de gör det så ser bankerna inte att de kan låna ut pengar till att köpa den typen av hus. Vilket då betyder att de husen rasar också i värde. Och så har vi ytterligare en effekt där den europeiska bankmyndigheten väntas ställa krav på bankerna att de ska kartlägga vilka klimatrisker de har i sina utlåningsportföljer. Och att det kommer väntas i sin tur leda till att man sen har högre kapitaltäckningskrav för de riskerna, alltså just de objekten. Det betyder helt enkelt att bankerna behöver ha mer pengar på banken om de ska låna ut till ett hus i ett riskområde. Och det här kan i sin tur leda till att räntorna för de här husen blir högre, vilket också pressar ner värdet. Så det finns liksom flera av den här typen av effekter som kommer från oväntade vinklar, kan man säga, som tillsammans visar att det här är ett väldigt stort ekonomiskt problem, översvämningarna framförallt. Och det är ett så stort ekonomiskt problem att till och med Riksbanken har börjat få upp ögonen för det. Det är en ekonomisk kommentar som det heter, så det är inte Stefan Ingves som har gått ut och sagt detta, utan det är Mattias Danielsson på avdelningen för finansiell stabilitet som har skrivit en rapport där han tittar på enbart vilka värden som hotas av stigande hav längs våra kuster. Och där han konstaterat att det är så stora värden i fastigheter som riskerar att gå förlorade, att det kan påverka hela Sveriges finansiella stabilitet. Och där, liksom, där någonstans känner i alla fall jag att det här är en fråga som har en sån magnitud för vårt eget samhälle att det är helt vansinnigt att låtsas om att det är en fråga som framförallt drabbar andra länder. Andra länder drabbas ännu värre, det stämmer fortfarande. Men vi måste börja se de här effekterna och de utmaningar som vårt samhälle står inför som en konsekvens av klimatförändringarna. Det finns många fler exempel på liknande effekter. Värmeböljor är ett annat där man ser tydligt hur vårt samhälle inte är förberett för att hantera den typen av effekter. Och som sagt, jag måste hoppa över många i den här presentationen, men den som vill gräva djupare i värmeböljor eller skogsbränder eller för den delen sjukdomar som är en helt blind fläck i debatten skulle jag säga, vilka hälsoutmaningar som klimatförändringarna innebär i Sverige, så får jag väl rekommendera att man läser boken helt enkelt. Nu tänkte jag en sista stunden här kika lite snabbt på hur Sverige påverkas utav klimatförändringar i andra länder. Och där är matfrågan en av de allra viktigaste. Först så ska jag säga det här, ni har säkert stött på det allihopa, argumentet att jorden ju blir grönare som en effekt utav klimatförändringarna. Och det är sant. Forskning visar att den högre koldioxidhalten gör att vi får en greening av jorden. Jag vet inte vad man säger på svenska. Förgröning kanske. Men, och det här lyfts också då fram som argument i Sverige. Att ja, men det här leder ju faktiskt också bland annat detta. Och att vi får längre odlingssäsonger och att det blir varmare och så vidare. Gör att vi kan odla väldigt mycket mer mat i Sverige. Och det stämmer också. Det här är från en bondgård utanför Stockholm. I Bro som jag besökte i arbetet med boken.
där man börjat odla majs. Och bonden där, Christer, han sa att om jag hade berättat det för min pappa så hade han skrattat åt mig. Så jag började liksom här i det här kapitlet och ville undersöka, ja, men okej, vad betyder klimatförändringarna för Sverige då? Det kanske är så att det här är faktiskt en bra nyhet ur det lilla perspektivet. Men det finns ju också detta. Det som hände sommaren 2018 när Sveriges bönder gick kollektivt på knäna och skattebetalarna fick rycka ut och betala miljardstöd till bönderna. Och det här är också Christer. Han gick ut och berättade att han tvingades slakta två av gårdens hästar för att han inte längre hade mat till dem. Den där historien tar sedan en lite oväntad vändning som vi kan läsa om i boken med hästarna. Så. Men Christer är verkligen en sån här person som säger att ja, men vi måste börja prata om fördelarna. Det finns ju väldigt tydliga fördelar med klimatförändringarna. Så jag liksom undersöker det här. Ja, men vad landar man på det i slutändan med... Är det så att vi kan odla mer mat eller är det inte det? Kommer det här extremvädret slå ut den potentiella fördelen? Och så? Och där är väl svaret att ja, men vi kan dra fördel av den globala uppvärmningen så länge vi anpassar oss till det mer extrema vädret. Och då återigen enbart i jordbruksperspektivet. Men den viktigaste poängen är att det där är bara halva sanningen. Det är bara halva svaret på vad kan vi ha för mat? Vad kan vi köpa för mat i framtiden? När man tittar på klimatperspektivet. För saken är ju den att hälften av det vi köper räknat i ekonomiskt värde kommer från andra länder. Och Sverige är ju inte unikt i det sammanhanget. Över hela världen sker konstant en ofattbar handel och ofattbara mängder transporter med livsmedel. Och om man då börjar titta på hur vi drabbas när extremväder slår mot andra delar av världen, så ser man väldigt tydligt, eller för den delen långsamma förändringar. Det finns ju två hot mot matproduktionen globalt. Det ena är mer och värre extremväder som slår ut skördar. Det andra är de långsamma förändringarna som gör att man inte kan odla samma grödor på en plats som man har odlat där historiskt. Eller kanske inte kan odla någonting alls. Men om man tittar på vad betyder de här förändringarna för oss då? Då ser man att genom den här handeln så kan vi drabbas väldigt hårt. Faktum är att det är också det vi ser just nu. Där en stor del av de skenande livsmedelspriserna förklaras ju med kriget i alltså Rysslands invasion av Ukraina. Men en stor del beror också på extremväder som har slagit mot olika delar av världen. Som gör situationen ännu värre. Och här kan man faktiskt också titta på hur ser det ut då just för Sverige. Hur utsatta är vi för den här typen av risker? Det här gjorde forskare vid Stockholm Environment Institute här om året. Och tittade på 6 grödor var det totalt tror jag. Där man ser att Sverige faktiskt hör ut till ett av de mest utsatta länderna globalt sett ur det här perspektivet. Eftersom vi importerar så himla mycket. Vi är så himla beroende av matproduktion i andra länder. För att vi ska få den mat vi vill ha och behöver. Kaffet är ett väldigt tydligt exempel. Där de skenande kaffepriser som vi har haft nu faktiskt beror på extremväder i Brasilien. Och där är ju den långsiktiga prognosen också dessvärre extremt dyster. Där de regioner som idag producerar arabica kaffe inte kommer kunna göra det i alls samma utsträckning längre i framtiden. Det är framförallt Brasilien och så ungefär samma breddgrad i Afrika som stor del av den produktionen sker. Det största hotet som forskningen identifierar på det här området är vad som kallas multiple breadbasket failure. Där man oroar sig för att väderkatastrofer ska slå mot flera så kallade kornbodar samtidigt. Och det är ett scenario som är verkligen dystopiskt. Där det inte bara handlar om att vi får skenande livsmedelspriser som nu, utan där hela den här handeln med livsmedel över världen riskerar att kollapsa. Helt enkelt därför att länder som drabbas av missväxt
kommer införa exportförbud. Och det här är ingenting som man ser kan hända i framtiden. Det har man redan sett. 2010 gjorde Ryssland just det. När Ryssland drabbades av extrem torka och av bränder på vetefälten. Då gjorde Putin, alltid denna Putin, så att han införde exportförbud. Vilket fick livsmedelspriserna att skena globalt sett med en gång. Tillsammans med flera andra väderkatastrofer som slog mot andra viktiga regioner. Inga så här kornbodar riktigt. Men tillsammans så ledde det här till att livsmedelspriserna i världen, nu ska jag inte svära på att de dubblerades, men jag för mig att de till och med dubblerades. Och det anses i sin tur ha varit en bidragande orsak till alla de protester som sen bröt ut 2011 i arabvärlden, alltså den arabiska våren. Och därmed också de protesterna som spred sig till Syrien, vilket ju sen ledde till den största flyktingkrisen just då och den här flyktingströmmen till Europa. Så jag menar, om man börjar titta på matfrågan ur det här perspektivet och ser hur det får dominobrickor att falla över hela världen och skapar kaskadeffekter som sprider sig hela vägen in till vårat samhälle. Både genom att vi kanske inte kan köpa den mat vi vill ha eller att det blir jättedyrt. Eller att vi ser krig och konflikter och migrationsströmmar som också påverkar oss. Om man tittar på det perspektivet så blir man, tycker jag i alla fall, väldigt ödmjuk inför de utmaningar som vi står inför. Och väldigt oroad också faktiskt. Och det här har också lett till, alltså jag menar, världens länder är ju inte blinda för det som sker. Utan det har också lett till en kapplöpning när det gäller matproduktion. Där Ryssland har pekats ut som en framtida, att de kan gynnas maktmässigt eftersom de har så stor matproduktion och inte drabbas så hårt av klimatförändringarna på det området. Alltså, deras matproduktion väntas som Sveriges också faktiskt gynnas till viss del av klimatförändringarna. Kina har en annan strategi där de har köpt upp väldigt mycket land för att säkra sin tillgång till mat framöver. Så här blir liksom livsmedelsproduktionen blir ett sorts geopolitiskt maktmedel. Och jag ska säga kort innan jag slutar att just det här geopolitiska perspektivet, vilka blir de geopolitiska vinnarna och förlorarna på klimatförändringarna? Där finns också väldigt mycket spännande och oroväckande att titta på. Sista kapitlet handlar om just det. Där jag tittar på dels vad innebär klimatförändringarna för klimatmigrationen, för migrationsströmmarna i världen, där sanningen inte alls är den som ibland trummas ut, att vi kommer se enorma migrationsflöden från fattiga delar av världen till rika delar av världen, utan det är väldigt mycket mer komplext än så. Men så tittar jag också på vad betyder det när vi fasar ut fossila bränslen, när Putin förlorar sin gasmakt eller när Saudiarabien inte längre kan styra priset på olja globalt genom att stänga av eller sätta på sina kranar. Det kan ju låta optimistiskt att vi slipper sitta i deras klor så att säga. Men det som sker samtidigt är att vi skapar nya beroenden utav andra stater. Där Kina faktiskt också har klivit fram som en av de största makthavarna när det gäller tillgången till framtidens strategiska råvaror. Jag stannar där. En kort sammanfattning av min slutsats efter att ha grävt i vad det är för värld som väntar och hur vi i Sverige påverkas av de förändringar som sker. Det första man måste inse är att effekterna av klimatkrisen i Sverige är väldigt mycket mer komplexa än vad som framstår i debatten. De påverkar redan idag vårt vardagsliv i frågor som allt från vad kaffet kostar till vad ditt hus är värt till stora geopolitiska frågor och vilken roll Sverige kommer ha i den nya geopolitiska verkligheten. En annan insikt som verkligen är kristallklar är att vårt samhälle måste anpassas till den nya verkligheten och framförallt till den verklighet vi går mot. Och det där har nästan inte skett överhuvudtaget. Alltså, jag kan nämna det att något av det mest provocerande faktiskt är, som jag upptäckte, är hur vi inte verkar bry oss om i samhället hur
hårt värmeböljor slår emot våra, alltså de äldre och sjuka i samhället. Där värmeböljor faktiskt är dödliga i Sverige redan idag. Och där vi, det kan bli, det finns studier som visar att det kan bli 30 grader varmt dygnet runt nästan på äldreboenden. Vilket är livsfarligt rent ut sagt. Så där finns väldigt mycket att göra. Och så slutligen, jag fick frågan av någon efter att jag hade skrivit boken. Men att prata om det här då, att vi måste anpassa oss. Är inte det samtidigt att ge upp? Är inte det att, att säga okej, okay, det här sker. Nu måste vi bara anpassa samhället till det. Jag skulle säga tvärtom. Den viktigaste anpassningen av dem alla är att minska utsläppen. För att undvika att effekterna blir ännu värre på sikt. Jag har spanat fram mot 2050 i boken. Och redan fram till dess så kommer man se väldigt dramatiska förändringar. Men på ännu längre sikt, om vi inte får bukt med utsläppen, då går vi mot en riktigt dystopisk verklighet. Så nej, min bok är inte något argument för att strunta i att minska utsläppen helt enkelt. Okej. Okay. Tusen tack för uppmärksamheten. Tack så hemskt mycket Peter. Jättefin presentation.